Låt oss öppna den sista adventskalendern som jag köpte på GKs Ullared. Och det här är en jättebillig kalender som heter Chitchat. Förra året öppnade jag den här också, men då tror jag är inte helt säker, för jag har inte dubbelkollat nu. Då tror jag att jag köpte den på Dollarstore, så det är stor chans att den här finns på Dollarstore också. Men jag har köpt den på Ullared för typ under 150 spänn. Perfekt, och som ni ser är ju den här onekligen marknadsförd mer till barn än någonting annat. Och de flesta av er som tittar är ju vuxna på min kanal. Men det här kanske kan bli en trevlig present till någon i din närhet. Som sagt, Dollarstore eller Ullared eller så. Låt oss hoppa in, det står att det är en cosmetic och toiletry advent calendar. Och de här väldigt billiga kalendrarna är svåra för mig att vara så här. Jag visar bara innehållet, jag fasar inte runt. Vill du höra mer mina åsikter om riktiga sminkprodukter etc, så finns det massor av adventskalendervideor på min kanal. Nu börjar vi, lucka nummer 1 här uppe. Där har vi i en liten sån här, vad heter det, bath lily. En liten loafa, kalla vad du vill, en sån här som man tvättar kroppen med. I första. Där är trean. Gud vad svårt det var att se på den här. Där nere, liten är en tvåa. Ja, det är en tofs. Det är en sån här tofs som jag älskar i och för sig. De här som är som, de är lite ihopknucklade så här. Det är som en tyg liksom. Skitsnälla mot håret, det är det jag använder när jag sätter upp mitt hår. Älskar såna. Den här var lite större än vad jag brukar använda, men it was nice. Tre. Åh, så gullig. Det är det sötaste lilla naglacket jag sett i hela mitt liv. Det här var ett Chitchat nail polish i nail varnish till och med. Är det brittiskt när det står varnish, va? Polish är mer amerikanskt eller? Skitsamma. Supersöt liten rosa färg på det. Jag kan säga att jag tror att mycket av de här grejerna i den här kalendern kommer gå till min systerdotter Moa. Som älskar allting som har med skönhet och så att göra. Men hon är bara 7. Så att det inte är läge att ge henne riktiga grejer riktigt än. Man måste lära sig att vara lite ansvarsfull med grejerna först. Lucka nummer 4 har vi en kam. Och jag har kammat mitt hår så mycket idag. För att jag har öppnat så många kalendrar med så mycket kammar i. Älskar. Nu, alltså mitt hår ser så glansigt ut för att jag har borstat det så mycket. En liten kamelurring. Sedan har vi 5:an här nere. Det är en liten lucka. Och det är ett litet naglack till. Och det är jättefin färg också. Alltså jag älskar den här lilla storleken. Snälla vad gullig. Det är nästan som en blå lila. Jättefin färg. 6:an har vi över. Där har vi någon typ av smink. Ögonskugga kanske eller rouge. Det här är eyeshadow. I typ en röd lila historia. Superfin ögonskugga alltså. Demi. 7. Lipstick. Vi har ett fullstorlek lipstick i en lite mer orange ton eller vad man ska säga. Väldigt ljus. Väldigt, väldigt ljus. 7. 8. Den såg jag här uppe komma på. I lucka nummer 8 så har vi ett läppbalsam. Det här är läppbalm. Luktar ingenting, men det är alltså ett läppbalm som är jättegulligt. Super cute little lip balm. Det var nummer 8, det går undan hörni. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om de här grejerna förutom vad som är i den. 9. Där har vi en liten basbomb eller fizzer. Det här är en fizzer. Och den luktar jättegott. Alltså så gott. Alltså min systerdotter kommer att dö när hon får den här mig. Hon älskar ju allting som har med bad att göra. Allting som har med skönhet sånt att göra. Och allt som är rosa. She gonna be one happy girl hörni. 10. En nagelfil med glitter på. Som ramlar glitter precis överallt. Ni vet hur jag känner för nagelfil över det här laget kanske. 11 har vi här i mitten. Jag hittar kanten på den. Där har vi ett lipgloss tror jag. Nu ska vi se. Det här är ett lipgloss i en jättefin röd färg. Gud, jättesöt. Nästan lite peachig röd. Är det. Exciting. 12 har vi här nere, en liten cirkellucka igen. Oh, mer ögonskugga. Gud vilken fin färg. Vi har en till ögonskugga, kolla. Vilken fin turkos. Den hade passat så bra till den här sminkningen. Älskar när de får ögonskugga. Det gör mig jätteglad. Alla borde vilja ha mer ögonskugga. 13, där har vi en till. Det här kanske är en tvål då, eller? Soap, som en rosa.
som en rosa, som en ros. En rosa ros som doftar ros. Jättesöt liten tvål, ärligt talat. Supergulligt! 14 har vi här uppe. En till ögonskugga! Vi har en bronsig ögonskugga, eller vad ska man säga, nej, koppar är det här med, va? Brons är lite mer brun, den här är lite mer röd, så det här är mer av en kopparfärg. Superfin skimmerfärg som skulle passa så bra ihop med den första. Så himla fint! Jag gillar just att det är ögonskuggor. Det tror jag också att det är jättemånga lite yngre som gärna vill ha. 15. Vad är det här då? Bubble bath! That's cute alltså! Oj, oj, oj. Den här är gullig. Kolla vad gullig. Jag vill veta vad det doftar. Du är plomberad, då ska jag inte plombera upp den, men kolla. Har ni sett något gulligare bubble bath i hela sitt liv? Jag vet dock av personlig erfarenhet med barn att den här skulle räcka exakt ett bad, för man skulle hälla i hela förpackningen i badet samtidigt. Men jättesöt verkligen. Oh, jättefin. 17 har jag här. Det är en till tvål som en ros. Why? Det hade väl varit roligare om det hade varit bathbomben då. Jag vet inte någon yngre som vill ha stycken, två stycken hård tvålar liksom. 18, där har vi badsalt. Det är lite badsalt så här i en förpackning. Det använder man ju i badet för lite doft och lite plutt eller plutt. Why not? I wanna be me and you. Du, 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 du. Jag letar efter 19. Jag har suttit så mycket på TikTok idag att jag har massa TikTok-låtar på hjärnan. 19 har jag här. Onödlack. Och det är ett jättefint rosa. Mer fuchsia liksom. Den andra som vi fick i rosa var ju liksom mer ljusrosa. Det här är mer ett skriket rosa. Så roligt. 19. Där har vi så stickers. Små stickers med avokado, hjärtan, stjärnor och blixtar och glada gubbar. Ja, varför inte? 21. Där har vi en sån här som man sätter mellan tårna. Det här tycker jag är tråkigt att få. Det tror jag att de yngre också tycker. Och så får man bara en. Men det är en sån man sätter mellan tårna då för att kunna måla tånaglarna ordentligt. I och för sig så har vi fått både nagelfil och naglack. Så det är väl kanske befogat. Men still a little bit boring. 22. Lip gloss! I love lip gloss! Vi har fått ett rosa skimrigt läppglans. Jättegullig. Älskar läppglans. Och det vet jag att de också gillar. De lite yngre. Har vi glömt 16? Vi hoppade över 16, så jag hoppar tillbaka till den. I'm so sorry. Där har vi fått body wash. I samma jättesöta förpackning. Låt oss se om jag kan få upp dem här. Här har vi också body wash. Jag kan inte dofta på den heller. Men i samma gulliga som förpackningen som den andra. Och så på baksidan står det against animal testing. Det är ju jättefint tycker jag. Wow, nu ska vi se här. Vi var på 23. En bath bomb i rosa igen. Samma bath bomb. Mm, luktar jättegott. Och så sista luckan är 24. Och det var en spegel. Gud vad tråkigt avslut. Jättetråkigt avslut. Jag ska bara se på baksidan så att jag inte missade någon. Men ja, alltså det här är kalendern som den är. Ni får se allting i närbild givetvis. Det här är en väldigt billig kalender som absolut är för den yngre generationen. Och jag tror att någon i den åldern, du vet 5, 6, 7, 8 skulle bli jätteglad för den här. Det är väldigt mycket roligt och väldigt mycket blandat ändå. Inte så jättemycket repeats. Ja, jag skulle tycka att den här var ganska kul. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.